Hur är det att inte vara vaken? Att ligga där naken, tänka på saken och inte känna något krav sen. Att leva sitt liv fri från skuld. Att leva utan urtvättade andrahandströjor och tygblöjor, gamla skor som töjer och skaver när du böjer dig ner för att knyta ett snöre som gått upp. Leva utan tvättbart kaffefilter, svindyr ekomat och menskopp, utan sopsortering, etisk pensionsplacering och livshopp. Utan ett måste att ständigt vara bra. Hela tiden, varje timme och minut, varenda dag, göra det som anses vara bäst för vår planet. Hitta vägar och göra research utan ände, för jag vet att om jag bara anstränger mig lite mer, kommer världen bli bättre för fler. Hur kan det vara så många som inte ser det? Jag vill också sova. Sluta lova, stänga ögonen och hoppas på en morgongåva som du ska ge till mig utan motkrav och bokstavstolkade avtal. Ska du bara ge mig vägen ut? Sen kan vi flyga iväg på våra magiska mattor till nya platser och skita i alla trängselskatter och istället trängas på stränder med feta turister och äta mat med massa tillsatser. Köpa vad vi vill utan att kolla på tvättlappen först. Bygga nytt, bygga stort, tänka större, tänka störst. I'm the king of the world! Sa Leo innan han vaknade. Vem ska då skriva arga tweets till Coca-Cola? Vem ska måla? Vi ska bli energisnåla på cementväggar, gråa från stad till byhåla. Vem ska genomskåda? Vem, säg mig, vem ska högt och argsint vråla? Sluta bränna ner skogen, vi behöver den för att andas! Trots att ingen lyssnar eller fattar. Det kommer kanske någon som gör det där. Men jag har ingen lust längre att vara här. Omgiven av nästan, snart och jag ska bara. Förändring ish och ingen fara. Allting blir bättre snart när utvecklingen tar fart. När allting vänder men inget egentligen händer. När det putsas på fasaden men under ytan på charaden strömmar viljan fortfarande efter pengarna. Alla vet att jag har rätt, men ingen orkar. Vem bryr sig om en till torka eller en flod som fuckar ur? När ska miljöaktivisten få sin tur i rampljuset? Uppskattad och älskad av alla. Jag är trött nu. Någon annan får ta över ett tag. Ta ett skift, gör vad du vill, men gör det bra. Jag vill sova. Men innan jag somnar har jag en sak till jag vill säga. Tack till mig för att jag sopsorterar, arrangerar för oss som reagerar. Tack till oss för att vi jobbat utan löner för att Gud ska höra era böner. Och tack till Gud som inte existerar så att jag kunde protestera och inte bara absorbera utan memorera den tiden jag har nu. När glöden är varm, men elden inte ens har börjat.